vad sitter du i för en bil? Ja, här är ju då en sån här bil som jag tycker rätt så mycket om, fast den kanske inte är så hemskt omtyckt av andra. Det är en Alfa Romeo Alfetta från 1978 och det här var den modellen på bil som jag hade, min första bil. Och då hade jag jobbat hårt och slitit i alla år och kämpat med och klippa gräs och rensa ogräs och tvätta bilar, och jag hade lördagsutdelning på posten och alltihopa då för att tjäna lite pengar, och lyckades då mitten på 80-talet att köpa min Alfa. Det var ju en ganska ny bil fortfarande då. Så att för mig så sitter det liksom på något sätt i hjärtat med just den här bilen. Och den är ju väldigt 70-tal. Jag ser ju den med lite andra ögon idag. Det är ju liksom lite, de är lite 70-talsplastiga och lite sådär. Men nu gillar jag det. Då var det ju liksom mer sådär att man tyckte det var en modern bil. Nu är det 70-talsnostalgi. Så att, ja, jag gillar den. Absolut. Vad är det för status på bilen nu då? Vad är det du gör för någonting? Den här bilen nu är så att vi har börjat att laga rosthål på bilen, för det fanns ett par stycken, ganska många faktiskt. Det stämmer alltså att Alfa Romeo rostar? Nej, det är mest en myt. Nej, det är klart att de rostar. Men de rostar egentligen inte så hemskt mycket mer än vad andra bilar gjorde från den här tiden faktiskt. Sen finns det vissa andra modeller som var undantag, då Alfa Sud till exempel, och att man hade en felaktig teknik. Men den här är inte så farligt. Det här är faktiskt ganska normalt, om vi säger så. Absolut. Men vi har lagat rosten. På en sån här bil kanske man inte lagar rost och gör i ordning karossen riktigt lika genomgående och noggrant som man kanske gör på dyrare bilar. Men vi vill absolut inte fuska på något sätt. Så vi gör en bra kompromiss där någonstans. Lämpligt nivå på det hela, och sen ska den slipas till och få en ny lack. Under tiden så tänker jag också ge mig på mekaniken, göra ordning bromsar, växellåda och motor. Så att det blir lite fart på grejerna här. Den ska ju vara trevlig att köra, det är det viktigaste. Om man jämför en sån här bil med samtida bilar på den tiden, vad var Alfa Romeo då jämfört med just den här ledande fråga kanske? Ja, precis. Nej, det de försökte att göra naturligtvis, det var ju bilar för relativt vanligt folk. De var ju lite dyrare än snittbilen. Det var ju lite fortfarande. Alfa Romeo hade ju varit ett väldigt exklusivt märke tidigare, men under 70-talet så vände man sig till lite mera vanligt folk så att säga. Men man ville fortfarande ha de här tekniska lösningarna, avancerad motor fram, växellådan bak, viktfördelningen nästan som på mitt motorbil då, kan man säga. Gjorde det körglada bilar efter omständigheterna. Det var ju nischen så att säga. Men man skulle ändå kunna ha med sig familjen. Mamma, pappa, alla 4 barnen, mormor, hönsen. Nej, kanske inte riktigt. Men 5 man ska kunna åka bekvämt i en sån här bil. Och det gör man. En fråga som jag tänker på lite grann, det är, man tycker sig liksom, man ser ju direkt att det här är en bil från 70-talet. Nästan i vilken bil som helst man sätter sig. Så det är plastdetaljer på ett annat sätt än i 60-talsbilarna. Det känns som att det är ett designskifte generellt sett, eller? Med bilar mellan de här årstiderna, eller årtiondena. Ja, precis. Jo, man gick ju mycket ifrån det här tidigare då, krom eller mycket rostfritt och som blänkte, och man gick till med att ha lacka material. Man började med svarta detaljer på bilarna. Inuti så försvann ju mycket av tyg och så vidare just till förmån för det häftiga plasten. Och gärna då i väldigt 70-talsmässiga färger. Brunt och orange och grönt. Och, det liksom hörde till att ha de här. Det kändes som exklusivt och annorlunda och modernt när det kom. Idag fnyser vi kanske på näsan lite grann åt vissa grejer. Men det har sin charm också, tycker jag.